Jag nåt att lukka för marsar nu. Tack för det. Jag går se chanslan standard. Du sent vi en flott blom till sig som du ska hanta om. Det finns det ganska. Ja, heter från Olcha Västor. Ja, väntar där då. Ja. Till hur säger det där som kanske vara mästermästare av att liv är väl livet för berg i sig linjen men kappingar är över hur det vill centra och pressa. Ja, nej, jag vet inte. Vi tar faktiskt li alla tojerna och så var det lyckas här fyra distnar här och snå och lite center men Lars var gröj alla tojerna så. Nej, det var också några större problem och så. Onkel säger att vi först platt onkel säger vi det var förra måste på Mankla BSG och andra säger att kappingen är vi här i närheten till de Svenja Jakob i Peter Mor för en vecka så igen. Ta sig den kappingen det var så många det för. Hur ser det ut Johanna? Hon är väl hör alltså det är alla den är på stream och särskilt som antakt nackan. Jag tar kom så vi här läntans men jag hade kappen som visste att hvis man stackar lösen dra och slappar av helt man är åtta och får trycka på det så det kött att det kan gå galet så. Vi vaknar efter klockan 2 och kort då ta fralukt. Ja, en annan för att lukka för dig. Tack för det.